Hej, det var Martin på Vardagsprepping här. Eh, innan vi slänger oss in i dagens avsnitt som blir lite gubbsnack. Så tänkte jag vi skulle prova på någonting nytt. Det är nämligen så att Guldpodden finns det något som heter. Som, eh, det är ju ett... Eh, ja, där folket får rösta om vilken årets bästa podd är. Jag tänker, om du lyssnar på den här podden så kanske du tycker den är ganska bra. Och har du tid så får du jättegärna lägga en röst till oss på eh, Guldpodden. Och då tänker jag främst i kategorierna kanske då, eh, om man får lite självgod, Årets podd. Och sen så Årets kulturpodd. Årets hobby fritidspodd om man tycker det är relevant. Eller Årets intervjupodd. Även om vi inte haft så jättemycket intervjuer så är ju tanken att hälften av avsnitten ska ju helst vara intervjuer i vardagsprepping. Så surfa över till guldpodden.se-nominera. Och så skriv in din mejladress och ditt namn och välj vardagsprepping där. Och den här nomineringen den pågår ju mellan 2 oktober till 2 november 2024. Så om du lyssnar på det här avsnittet efter det så behöver du såklart inte göra det. Hoppas du vill rösta. Nu kör vi igång. Hej och välkommen till Vardagsprepping. En helt ideell podcast utan reklam för dig som vill stärka din beredskap och kul samtidigt. Har vi roligt Patrik? Vi har i alla fall roligt när vi spelar in. Ja. Det är ett sant söndagsnöje oftast. Ja, precis. Nu ska vi se hur vi ska få ihop det här avsnittet. Vi har lite små punkter att gå igenom men ingen, inga, inga stora penseldrag kan man ju inte säga att vi viftar med idag. Men ska Nej, du berätta om din vecka för, först? Aha, Min vecka? Ja, jag har, det har varit en intensiv vecka. Jag, en, en av dem var jag i civilområde syds stora konferens i Malmö. Mm. en uppföljning på förra års konferens som var i Kristianstad. Den här mm. gången så hade de, var det en massa folk från massa kommuner då i civilområde Syd som består av Skåne, Blekinge och Kronoberg. Massa representanter från kommunerna och så fick de möjlighet att träffa alla de frivilliga försvarsorganisationerna som var där och visa upp sig så att de kunde knyka, knyta kontakter och se hur de kunde hjälpa hjälpas åt. För att stärka mm. vår beredskap. Mm. Så, men de ligger tydligen väldigt eh, långt framme. Civilområde Syd fick jag reda på helgen. För nu i helgen gick jag, nu igår och idag, gick jag kurs om civil beredskap som försvarsutbildarna höll. Mm. Så det har varit en hel med mycket input. Mm. On, nu får du köra lite output. Också. Ja, så, nej, men det, det, det behöver man det också. Mm. Så, man, så man förstår att ja. det händer mycket. Massvis. Mm, precis. Ja, det är ju betryggande att höra. Så man inte tror att det inte händer någonting. För Nej, det, ju... det, det hör vi ju ibland att folk säger, det händer ingenting, de bara sitter och gör planer. Ja, men det är rätt mycket mm. att planera. Samhället mm. är rätt komplext och det är många olika bitar. Mm. Ja. Någonting som jag, du skickade lite bilder från första ja, föreläsningarna där, som du nämnde. Så var det ju lite röster ifrån Ukraina också va? Ja, det var en, en, en kvinna som då lämnade Ukraina när invasionen började. En, en, som är, hon är doktor i någonting, inte medicinsk doktor utan akademisk doktor. Som har då tagit upp sina, jobbar på Malmö universitet och eh, forskar kring det här med motståndskraft och resiliens och, och så vidare. Mm. Och, och då, Många av de synpunkterna hon lyfte, lyfte fram där som hennes, hon och hennes bror hade kommit fram till genom eh, personliga upplevelser då i Ukraina, vad som var viktigt att tänka på. Då känner vi att mycket av det som vi tog, förr, tog upp i avsnittet om den nya broschyren, att, att det är mycket som mm. kommer tillbaka där. Mm. Så att Sverige lyssnar på och drar erfarenheter från Ukraina på många plan. Mm. Ja. Och på, och bland annat här med man ska vara beredd att evakuera, ha evakueringsväska eller bug out bag. Kunna fly och, om det behövs. Man ska kunna, hur man ska söka skydd i sitt, i sitt läge, i sin hus. Alltid två väggar emellan. Ja. Ah, okay. mm. Och de, de sa en, hon sa att det var, det, när, om, en, om en, sån här, en av de här stora bomberna träffade ett hus, då spelar det ingen roll ju, för då var det ju över. Det värsta var när den träffade tio meter ifrån huset, för då slogs alla rutor, hela huset sönder och bara allt splitt och regnade in i lägenheten på alla människorna som fanns där inne. Så mm. det är därför hon lyfte fram det här behovet av att uh, lära sig First Aid som hon kallade Avancerad First Aid. Att kunna stoppa blödningar men även att ta hand om det här med mental First Aid. Att kunna hjälpa och stötta människor som har varit med i upplevelser. Bara finnas där för mm. dem. Mm. Ja. Det är ju... De hade ju... Eh, hon hade något som hette Voice of Volunteer eller Evacuator. Och så hade hon några punkter som kallades men hur man ska förbereda sig om man är en, stor, en del av den stora folkmassan. Eller de vanliga mm. människorna. Eh, där, där, um, där tar de ju upp lite preppig grejer. Backpack, Emergency, Survival Kit. Och det är ju det som vi faktiskt har pratat om hela tiden. Att du ska ha med dig dina personliga dokument, kontanter, mat, medicin, vatten, powerbanks. Och så har hon skrivit ljus, alltså candles, kläder, sovsäck och bensin bland annat. Det beror väl lite på ens situation då. Om man ska bugga ut och ta en bil. Mm. Men det var, ju, det var ju inga nyheter där. Nej, men hon tryckte på det här hur viktigt det var att, att äh, lära den vanliga befolkningen om de här sakerna. Hur viktigt det var. Mm. Ja, precis. Den nya broschyren om väskor man ska ta med sig till skyddsrummet, om man behöver evakueringsväskor, man behöver evakuera. Det är ju samma sak som hon pratar om där. Mm, precis. Men, um, och sen gillar jag den här um, How to connect, where to meet i Flost. Alltså hur ska man ta kontakt med varandra igen och var ska man träffas om man ja, försvinner Han har pratat om det gånger, det här med återsamlingsplatser. Mm. Om kommunikationen fallerar, var, var ses vi då? Mm. Och kanske då... Från ja, från henne. Ja, men precis. Men där tänker jag också, att, för det är något som jag måste erkänna att jag inte har tänkt på. Och det är ju... Våra planer har aldrig inkluderat krig. Och det är ju kanske skönt att inte jag har tänkt den tanken. Men att man har någon plats längre bort ifrån stadskärnan till exempel. sånt där. För vi har ju sagt i första hand så ses vi hemma. Är det något med huset så ses vi vid en annan plats som är i närheten av huset. Men vi har ju inte bestämt någonstans om inte huset står kvar. Om du förstår vad jag menar. Så det skickar en tanke till mig. Det är väl så att krig har väl huvudstaden symbolvärde och jämnar jämna med marken också. Precis. Och då var hon noga med att lyfta fram de här plan A och plan B. Det var viktigt att man skulle ha planer. Även om de inte blev realiserade. För det var ju ett sätt att då att man, man stannade upp och tänkte på sin plan så blev man lite, lite lugnare och paniken minskade. Mm, Ja. Och jag tänker, det kanske är så här att har du en plan A och en plan B. Så kan du ju ändra de planerna under, under tiden, liksom, om något skulle hända. Men har du ingen plan, då, då står det ju helps to avoid panic, att man har en plan. Mm. Hon, nej, hon, hon avslutade dagen där. Det började med, dagar började med civilområdesbefälhavaren, länshövdingen i Skåne, att hon höll ett, ett kort anförande. Hon var noga på att trycka det här att vi... Att vi måste, nu måste det vi göras. Mm. Göra saker och att allt vi gör här ska vi, Ska vi ha i tanken att kriget ska det vara, det, vara det dimensionerande. Då mm. okay. är vi förberedda så vi klarar av ett krig, då klarar vi av allting som är mindre mm. sårbar, mindre besvärligt. Ja. Yeah. Ja men det är väl det är som vi brukar säga med zombieapokalypsen. Ja. Vi hoppas mm. att det inte blir verklighet men har man en plan för det så reder ja. man sig ett tag. Mm. Undrar vilket så som var, var där, ja. när man var. Alltså, kursen jag var nu på helgen, den handlar ju om civil beredskap. Och där var det ju väldigt många folk som nu har skrivits på civila avtal med eh, kommuner eller med länsstyrelsen. Mm. Med allt från eh, räddning och röjningsstyrkor till ledningsstyrkor och allt möjligt. Så det, och Skåne skulle är mm. på väg och hörde siffran, 700 personer de skulle rekrytera nu. Eller höll på att rekrytera. Mm -hmm. Så det, det, det händer mm. saker. Mm, precis. Eh, något annat som hände var väl i veckan var ju att vår minister för civilt försvar var med i en Nyhetsmorgon. <laughs> ja, då skrattade vi båda två. Här var. Mm. Ja, jag både skrattade och blev lite rädd faktiskt. Inte för han, inte för honom eller det han sa, utan snarare det som övriga i studion ställde frågan. Eh, mm. Vad tyckte du om det? Han han är ju verkligen rakt på sak och väldigt klar mm. och tydlig. Vad var det de frågade honom? Hur ska ni, det var på journalisten som jag frågade hur ska ni hjälpa oss? Eller vad ska ni göra för ja, oss? För att vi ska klara den här veckan. <laughs> mm. Då hittar han med, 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 om krisen eller kriget, som den är. Här står det vad alla ska göra. Mm. Så lätt är det. Det är ni som ska göra och hjälpa till. Ja. Och det, jag är jag inte säker på att alla människor har förstått det. Nej. Men, och i, om det värsta händer, om det blir höjd beredskap eller krig, så är det faktiskt totalförsvaret det enda vi ska syssla med. Mm. Jämför, man, jämför man med krisberedskap, när vi pratar om krisberedskap så är syftet att eh, Reda liv och egendom och så vidare. Men pratar vi om mm. högsta beredskap och krig så är målet någonting helt annat. Då är målet för Sveriges suveränitet och Sveriges fortsätta vårt demokratiska land. Mm. Precis. Och då, då ser man då, då försvinner det här med liv och egendom. Det är inte det som är det centrala då. Det är ett helt annat fokus. Mm. Där vi alla är en, är en del. Ja, en liten del men en viktig del. Japp. Yep. Eller vi, i alltså den den är en liten med viktig del, men mm. hela civilförsvaret är ju extremt viktigt. Och totalförsvaret. Så, mm. så att det kan vi väl rekommendera om man inte... Eh, jag tror enklast är väl om man går in på hans Facebook-profil. Och mm. så scrollar man ner och inlägg så kan man, kan man titta på det, på det avsnittet där han sätter ner... Ja, foten sätter han inte ner, men han, han visar ju ganska klart vad tanken är i alla fall. Mm. Klart och tydligt visar han. Det är bra. Mm. Det behövs. Oh ja, det gör det. Eh, ja, så det gällde vi båda två starkt kan vi väl säga. Eh, hur ska vi se vad vi ska prata om mer här nu då. Det var ju på, på, i vardagspreppingsvänner var det ju någon som hade läst, en, eller inte läst, de hade ju eh, lyssnat på sista, senaste avsnittet, eller avsnittet om, eh, ja, om krisen eller kriget kommer. Och så ställde frågan det där, för vi hade ju sagt, eh, jag tror lite, inte skämtsamt, men det stod ju att man kan kissa i toaletten även om man inte kan spola. Uh, och jag hoppas att vi kom fram till att vi inte rekommenderade det. Jag kommer inte ihåg vad vi sa, för men det är ju inget, inget som rekommenderas. Det luktar ju förfärligt. Det luktar ju ve och faser. Ja, precis. Och sen är det ju det där att när om elen skulle vara borta en längre tid så är ju det flesta, om jag har förstått det rätt, så är det, de flesta Avloppsinfrastrukturen bygger ju på att det finns pumpar som pumpar bort det här också. Och gör det inte det så kan det gå andra vägen. Och det vill man ju jättegärna inte. Nej, är det redan jobbigt så kommer allt, kommer allt skit ja. upp igen. Mm, om ja. man bor på de nedre planen i alla fall. Och till slut också de övre, förmodligen är det helt knökafullt. Och sen vette 17 vad händer med, med den infrastrukturen när man ska försöka få tag i den? Eller få igång den igen? Och liksom hela systemet är fullt med skit, bokstavligen. Va? Jag tror, jag vet, jag tror jag inte det, men jag vet inte om det är kört. Jag vet inte. Ja, du, jag, jag kan ja. tänka mig det. Ja. Så att vi kan väl vara eniga om att, att det finns... Eh, man gör, är, det, är det en långvarig kris så gör man inte sånt, i alla fall. Det tycker inte jag. Nu är det snart vinter. Mm. Vad, hände, vad hände förra vintern? Kommer du ihåg det? Här ja. ja, ni hade lite problem på en liten väg. Ja, det, och det var en av dem som, som till sist och syvende fattade beslutet om att uh, skära upp vägräcket som det, som det tog. Det var en av dem. Han var han var med på den här kursen jag var med på nu i helgen och han, mm -hmm. han fattade beslutet och sen, sen så ringde han och frågade ungefär. Om man fick göra det för han mm -hmm. tyckte det var för nog. Då, då hade ambulansen suttit för länge där. Så det var, det var spännande mm -hmm. att höra det ur den synvinkeln. Det var ju verkligen från, från en, någon som var där. Ja, och, ja. Man, man mm -hmm. kan, och det, det fick jag reda på också att du har ju länsstyrelsen lärt sig. Så nu ska de ha en mm. sam samverkanskonferens innan vintern börjar. För att vara mm. förberedda på hur de ska agera om det händer något liknande. Det börjar bli brådis då, känner jag lite sådär spontant. <laughs> <laughs> ja, men det var nu i veckan eller nästa vecka naja. som skulle vara väldigt snart. Ja, det så det var, mm. Men det, då känns det som att det, vi kan glida in på hur man kan förbereda sig som individ för sådana saker också. Tyckte du min övergång var fin där jag planerade? Jag tyckte det var så snyggt, Patrik. <laughs> <laughs> inte, inte inövat, men vi visste båda vart, vart det här avsnittet kunde sluta någonstans. Mm. Um. Och manus har vi inga? <laughs> Nej, det har vi inte. Men vi, jag tänker för, för övergången vi gick därifrån att, att äh, försvarsförmågan bygger på att alla individer är förberedda. På samma sätt så kan man ju tänka lite här också. För Hade det gått ytterligare tid och massa människor hade suttit jättelänge i kylan så hade ju räddningstjänsten fått helt andra saker att pyssla med. Än kanske det de, det som de, ja, det de gjorde. Mm. Om man säger så. Att man vill inte vara ett offer. Innan vi, innan vi går vidare och pratar om bilder så är vet en av de här vanliga sakerna vi säger att en av är att ha en plan, att vara förberedd, att, sk att skaffa sig information. Och det kanske man ska göra när man ska ge sig ut och köra på, på vintern. Mm. Att Lyssna man ger sig honom. ut och kollar de här vädervarningarna och verkligen tar dem på allvar. För det vet vi om att det var ju en vädervarning på det här avsnittet förra vintern. Mm. Till och med en orange vädervarning att det skulle komma mellan tre och fyra decimeter snö. Det var ju klart och tydligt en tydlig vana för det och att man inte skulle ge sig ut. Och ändå var det ju tusen bilar som mm. fastnade där. Ja. Um, ja, och samtidigt är det inte lite så, nu ska jag spela djävulens advokat här Patrik, är det inte lite ja. så att det väldigt ofta kommer sådana här orangea varningar och sen blir det ingenting? Eller så blev det inte så farligt? Jag bara tänker att det kanske, visst ska man ta dem på allvar, men, men det kanske de, de som satt i, i kön där, de kanske tänkte äh, det var orange varning förra veckan också. Då regnar det bara lite och så sticker man ändå. Ja, så att kan det vara. Jag, jag kan, kan det väl vara. köpa det. Att man, men man ska ju alltid lyssna. I alla fall om man ska åka en bit. Man ska ju preppa och veta liksom att det här kan hända. Har du, har du preppat din bil? Eh, inte än. Men jag måste nog göra det nu. Har du inte den jag preppat året runt? Jo, jaja, men inte för vintern, men trodde jag det, men tänkte jag. Jag har inte ändrat min prepp. Nej. Jag har inte så stor skillnad. Jag brukar lägga in ett par fodrade byxor på fodrade skor. så alltså har jag mm. samma saker hela året mm. runt, i stort sett. Ja, vad... ska vi se. Jag gick kollade faktiskt min låda och jag Nej, jag, jag är nog lite samma faktiskt. Lite mer värmegrejer kommer jag nog lägga till nu. Eh, som du. För nu har jag typ ett par eh, Ett par schyssta kängor men av sommarkvalitet. Om man säger så. Det kanske ska vara någonting lite mer robust där. Och sen, mm. eh, handskar är ju... Alltså jag tänker inte bara att man blir för stilla stillasittande utan att man måste göra någonting. Eh, lyfta bort något eller dra i någonting. <laughs> eller byta ett hjul. Mm. Då är det skönt att ha ordentliga handskar som är varma. Mm, Helt klart, men det gäller ju att man tänker efter vad kan jag råka ut så? Mm. Men ska är vi kyl... ta lite... Nej, det är, inte... är det vinterkallt? Mm. kylan. Kylan är ju det värsta. Ja, det är det ju absolut. Eh, och jag har ju sett på Facebook, eh, jag brukar ju kommentera de här eh, up annonserna från ja, de som kanske inte har så jättestort intresse av din beredskap, men däremot har stort intresse av dina pengar. Kan vi säga så? Det, <laughs> det var fint <kom> <laughs> <var> uttryckt. <laughs> ja. Men där är ju... <laughs> ja, lite komiskt så. Här, så. Men de trycker ju på. Det absolut viktigaste du ska ha med dig i bilen Det är ju en sån här nödsovsäck. I sån här folie. Mm. Um, och uh, ja, är det det verkligen? Vad tycker du? Inte för den anledningen. utan Det, det Ser jag mest och har jag mest i min förbandsväska. Mm. Man, man ska ta hand om någon som är skadad annars har jag vanliga, vanliga filtar och mössor och raggsockar och sånt. Man Precis. ska hålla värmen. Mm. Um, nu har jag faktiskt inte gjort något empi någon empirisk studie, något eget test av en sån här sovsäck. Jag, jag tänkte att jag skulle göra det någon gång, alltså se, blir man så varm i dem? Men det kanske Nej, man jag min, när jag gjorde min den här civila sjukvårdskursen, Mm. så skulle, en av de här scenarövningarna så var jag som var offer. Då skulle de mm. först ge mig, sätta på mig de bandage och de tryckförbanden de behövde och sen så packade de in mig i två sådana här två sådana här filtar. Mm. Inte sovsäckar utan de här vanliga nödfiltarna. Som de vek ihop. Ja, så att en, en som en blöja på en för att kåren skulle hålla värmen och så satte de en över resten av kroppen. Mm. Jag trodde jag skulle smälla av. Det blev så ja. vansinnigt varmt. Ja, det blev det. Okej. Två nätfiltar och sen hade de en filt ovanpå mig också sen, som är liksom, man sig som en kokong. Mm. Det blev så varmt som man... Mm. Det blev riktigt, riktigt varmt. Så det, de, mm. det hjälpte verkligen. Jaha. Ja, och de tar ju inte så stor plats. Nej. Men det kanske inte är det ultimata som, man all, som man alla måste ha. Men... Det kan ju vara bra att ha. Kanske in i bilen då. För tänker man att ska man ha som det blåste och snöade samtidigt där som det gör när det här är nere i Skåne. Då tänker jag att jag, vet, jag, tror, inte, jag tror de blåser sönder. Mm. Jag har heller inte testat. Men jag kan tänka mig att När vinden tar fart i dem så tjoff så går de sönder. Ja. Kanske det, är, kanske. Vi får göra något test någon gång. Mm. Se hur det är. Uh, nej, men jag har också två... två Eh, ganska bra filtar i, i bilen faktiskt fortfarande. Och, och en liten eh, kort liten det finns det där också. Klas. En Klas? den är ihopfällbar. Mm, den har jag också. Mm. Den är bra. Den har året runt liggande den kvar. Man vet aldrig om man be behöver gräva någonting. Framförallt på vinter. Nej, Nej, verkligen. Jag eh, brukar tipsa om det när man, kommer, när man bor i Stockholm eller en annan storstad. Så är det dessutom ett perfekt redskap om man vill ha en enkel parkering, eller inte enkel. Men när det är liksom fullt det finns det alltid någonstans med. ingen har vågat köra in där med bilen. Kan man skotta lite så parkerar jag med bilen så fint så. Men, och det är bra att ha, skotta fram bilen också. Efter snöröjningen mm. har skett. Om man står på gatan. Om man kommer in i den. och kan plocka mm. fram den. <laughs> Kämpa fram ja, den. Precis. Ja, jag har min i bagaget så att den, det finns inga dörr som kan som kan vara inskottad. Så tänker jag. Men hur tänker du med... Har du någon sån där annan värmelösning? I bilen? Nej. Mm, nej. Det har jag inte. Mm. Nej. För det finns ju de som säger att man ska ha, brän, alltså ha värmeljus och sånt där. Men jag känner att det... Värmeljus har jag, jag ligger där, jag ligga där i väskan. väska, men jag, jag tänker inte det som, som värme. Jag vet, jag vet inte om man skulle vilja tända dem in i bilen. Alltså. Nej, jag känner också det. Att det känns lite för, tajt, eller för tätt. för att man skulle mm. köra. Men det kanske funkar jättebra. Det vet ju inte vi. Men vad, vad tror du det är det mesta som folk glömmer bort nu? Att ha i bilen? För vintern. Jag tänker på att skor. Riktigt bra mm. vinterskor. Det är inte mm. alla som sätter på sig ska de går ut och så hoppar de in i, i bilen som står i carport eller garage utan att gå i någon, någon snö. Och sen kommer de till jobbet och, eller om bilen stannar någonstans. Och, Oj, har jag mina jobbskor på mig. Mm. Mm. Ja, det är inte så roligt. Och jag tänker om man är fler, om, om man är själv är den primära användaren av bilen så har man ju alltid med sig det. Men har man med sig något barn eller så så kan man ju be dem ta med sig i bilen. Alltså att de tar med sig en påse eller någonting med, så att de har sina kängor med sig. Om de nu inte har dem på sig. Eh, för det är ju just det att man, man ska väl kanske inte bara tänka på att nu ska jag åka i den här varma, uppvärmda, fina bilen. Utan kanske också tänka sig det värsta då. Att oj, jag körde ner i ett dik i skogen och nu måste jag gå några kilometer för att få hjälp. Mm. Man har ju pratat om att det här att flytta sig i snö, snö på vintern. Mm. Allt är jobbigt. Speciellt om det är djupare snö och man inte har någonting så blir det jobbigt att gå. Ja, och, och jag vet ju när den där kylan och vätan kommer in från snön. In i kläderna och i de här lågskorna. Det är inte roligt. Nu låter det som att jag har testat att gå i lågskor, men nej. Men det var andra skor som var låga. Det har man gjort. Då blir man snabbt kall. Ja, det blir man ju. Och blir man kall så blir man trött. Och sen så ja, vet vete sjutton vad man gör. Eh, andra saker som ska vara i bilen tycker jag är ju första hjälpen. Men det är inte bara på vintern utan det är ju året om. Mm, jag har både ett första hjälpen-kit och ett större traumakit. Mm. Yes. Det, mm. det, det, det händer många bilolyckor. Mm. Man kan, man kan vara den första personen på plats. Ja. Vill man kunna absolut. hjälpa. Mm. Eh, jag tänker någonting som är, som är väldigt viktigt under vintern men som man kanske har i sommar också. Det är en sån här reflexväst. Nu blir det ju mörkt väldigt fort eh, snart. Eh, och då vill man ju gärna synas. Och vad ska man ha den någonstans, Patrik? I bagaget? Nej, in i bilen. <laughs> Ja, i hans Det är ledande här. fråga. Mm. Ja. Du brukar ge ledande frågor till mig. Ja, så nej, mm. så det, det har jag flera stycken. Mm. Flexvästar och ficklampor. Fick Då har jag i fickorna också i min vanliga väska med. Så de, och sen har jag sådana här blixtljus eller vad de heter, med magneter som mm. man kan sätta på bilen när man behöver, behöver märka ut den i, i mörkret. Just det. Där, där kör vi alla på olika ställen. Kör man bara in i, in i en stad så är det ofta inte så mörkt. Nej. Där kör man som jag gör varenda dag på de småländska landsvägarna. Mm. Där är det där är det mörkt. Mm. – Det är ju mörka Småland. <laughs> – mm. Ja, då har vi blixtljus. Och man kan ju, jag vet inte. Jag höll på att säga en sån här lysstav, men det känns lite överkurs. Ja, då har ja. jag det också. Ah. <laughs> men det är bäst för datum de, de håller inte för evigt, va? Eller? Nej, Nej. Ja, de, de, de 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 brukar funka ändå. Man kanske inte ska lita mm. på dem. Nej. Uh, ja. Men det du sa innan, handskar, det kan vi nog påpeka några gånger. Handskar och mössa. Mm. Lite tjockare. Ja. Yep. Fodrade sådana här arbetshandskar. Om man ska mm. göra någonting ute. Ska man ta i någonting och nu någon är det tall i kylan Om man inte har handskar på sig så... Det är inte är roligt. Det är jobbigt. Ja det blir det. Jag råkade beställa hem två stycken sådana M90 vinterhandskar med medföljande Yller innervantar du, vad bara råkade göra det. Ja. <laughs> Klick. Nej, nej, inte klicka igen. Men de har jag ju provat under mina eh, vinterpromenader. Nu är de ju tumvantar, så det är inte idealiskt för liksom att hålla på och meka med. Men vi hade ju dem i lumpen och mekade, eller inte mekade, men man gjorde ju grejer med dem. Eh, så de är semismidiga att använda. Men gud vad varma och sköna de är. Det är riktigt, riktigt bra. Har man väl börjat frysa om händerna så göra något, någonting då, det går ju knappt. Nej. Nej det känner, gör fin det Fingrarna inte. börjar domna. Mm. Jag tror det var när vi körde en... Jag tränar ju sån här dynamiskt skytte där man skjuter, ja, när man... Jag vet inte vad man ska säga. Men där, då stod vi ute i... Det var nio grader varmt hemifrån när vi åkte. Så då tänkte jag att ah, men det pallar ju jag med. Sen glömde jag bort att vi skjuter liksom i, nere i en sån där kölddal. Där det liksom blir mm. kallt. Så det var ju minus ett när vi stod där. Och så övade vi att skjuta pistol i två timmar. Och sista gången jag skulle trycka i ammunition i Magget så det gick inte. Jag fick, inte i, jag fick inte i patronen för att jag kände inte fingrarna längre. Så att det, det känns mm. som att fingrarna är jätt, jättestora. Man ja, kan inte göra någonting. Verkligen. Stora korvar bara. Mm. Ja. Och så fumlig blir man också. Så jag kan väl inte nog understryka hur viktigt det är att vara varm om huvud, händer och fötter i alla fall. Men, apropå skytte. Hon är min flickvän, hon lurar med mig, mig att jag skulle följa med henne och hennes son och, när de skjuter luftgevär. Mm. Jag har inte skjutit sen jag gjorde lumpen, typ. Men jag fick, jag fick ändå ihop 87 poäng. Jag var nöjd med det, det väldigt nöjd. Men hon har ju blivit duktig nu. Mm. 100 poäng och 98 poäng, där ligger hon bara. Mm, huff, färsiken, mm. <laughs> en del har den ja. där gåvan. Ja, jag tänkte när jag tittade på de här, jag tyckte det såg inte så, så jobbigt ut när man gjorde lumpen och tittade på de tavlorna på 100 meter. Men nu när man ska skjuta på jävla 10 meter så tycker jag man, man ser dem inte riktigt ordentligt. Nej. Fast man har glasögon på sig. Jag tänkte bara, mm. Nej, det är svårt. Det är jobbigt. Jaha. Mm. Uh, har vi glömt någonting med bilen? Ja, det har vi säkert. Helt säkert. Mm. Då får ni gå tillbaka och lyssna på det gamla avsnittet här de preppar bilen. Ja, precis. Det var ett riktigt ju... gammalt avsnitt. Ja, det är det ju. Men vi kommer ju alltid undan med det här, Patrik. Att vi ber ju alltid våra lyssnare att tänka efter själva. <laughs> så det räcker med att vi säger ja. att de tänk efter nu. Uh, och, nej, men så får man i alla fall. <laughs> vi fick ju några tips av oss i alla fall. Ja, men, um, det beror ju på vad man bor och hur mycket man kör och hur långt man ska iväg. Ja, exakt. Om man och kör på affären man... en kilometer så kanske det kvittar. Ja, det gör det ju. Eller då kanske man skulle gått istället. Jag vet inte. Men, um, nej, men att man tänker efter innan man sätter sig i bilen. Vart skulle jag nu? Ja, oh, jag ska åka 50 mil norröver. Ja, Jag kanske ska lyssna på väderrapporterna. Jag kanske ska liksom göra ett litet scenario för vad som skulle kunna hända. Om detta och detta händer. Så låter vi det vara upp till våra lyssnare att bestämma sig. Men det är alltid bra med lite extra grejer i bilen. Och jag tänker här... Eh, någonting som jag faktiskt alltid har nu det är ju de här goa nödkakorna. Från ja <laughs> Det har jag där i. Där mellan förråset och den lilla facket som ligger där och på att där. Ja. För den hungerkris. <laughs> när man är lite hungrig <laughs> och man kanske inte vill stanna. Eller man bara är sugen på något mm. som är gott och så behöver man energi. Ja, det kan vara knapra en sån. Det är fantastiskt bra. Mm, och gott riktigt, faktiskt. De är, de är riktigt goda. Och de finns mm. ju hur många smaker som helst. Ja, nu är det, måste det finnas typ 11, 12, 13 smaker. Jag tycker de, Salami var väl den senaste. Ja, det kom att om du tittar på deras hemsida. Ska säga att där finns, där finns flera. Ja, ja som ska sagt, vi, med Nu ska de... vi försöka göra hela, hela måltider också. I de här med olika <laughs> sorter. <laughs> ja, okay. har du sett det? Jag går in och kollar Nej. på det. Ska jag se, hela måltider de försöker göra i, i, i sådana här nödkakeformer. Mm. <laughs> mm. Ja, det är spännande. Men det är ju, ja. Ja, men det är roligt att se. För de, de verkar ju vara helt fulla av galna idéer. För hur, vad de ska frystorka och torka och stoppa ihop och göra rätter på. Så att det, det är roligt. Det är roligt. Det. Absolut. Mm. Men det är bara uppmaningar vi um. har till er allesammans, till alla som lyssnar. Tänk efter. Ja. Tänk fundera. efter för det. Mm. Ta alla råd som du hör och så välj att vraka och fundera över din egen situation. mm Precis. Ja, det blev ju en halvtimme ändå. Ja, det blev det. <här> hoppas det inte vi jag... Du som lyssnar, hoppas det inte varit hemska mot er. Nej, det har det inte Som det. Nej, det tror jag inte. Vi fick ett tips på en underhållande video med, med ministern för civilt försvar, ja, om inte annat. Mm. Bara det. Vill det vara någon som vill nörda ner sig ordentligt så kan jag rekommendera att läsa totalförsvarspropositionen. Om man tycker sånt är intressant. Mm. Eller betänkandet som har kommit ut över kommuner och regioners beredskap. Mm. Om man vill ha något riktigt maffigt så där en... 550 sidor tror jag den var. Ja. Nu kom, kommer det någon smartare. Så, så, finns det den som, som ljudbok? Man kan väl kan lägga in den i läsare i pds-form och låta datorn läsa upp den. Ja, jag, hade det tror direkt, jag tror det är direkt sömmedel Ja, det tror jag <laughs> Ja Om man inte kan få någon rolig AI-röst som, som fixar det. Ja, ja. Nog om det. Men jag tror vi säger så, va? Så länge. Det, jag också. det gör vi. Ja. Så... Ja. Preppa lugnt helt enkelt. Sköt om er. Och glöm inte vattnet. Nej. Inte. Och det kan vara bra att ha i bilen också faktiskt. Ja, om det inte är kallt så då fryser det ju. Ja, precis. Så de flaskorna så fyller man inte ända upp. Men det vet ni. <laughs> Hej då! Hej då!